Idag ska jag krossa myten att om du inte har träningsverk, att du inte har aktiverat muskeln tillräckligt mycket. Det finns ingenting som heter no pain, no gain. Det där är rent bullshit. Om du får pain när du tränar så ska du egentligen sluta direkt. Sen att när du har då träningsverk innebär helt enkelt att du har aktiverat muskeln på ett sätt du inte är van vid. Det är det som gör att du får träningsverk i muskeln.